Natten till måndag blev en minst sagt spektakulär vinstkväll för svenske Ludvig Göransson. Av 4 nomineringar kammade han hem hela 3 vinster, vilket är minst sagt välförtjänt. Musikundret är nämligen producenten bakom artisten Childish Gambinos, This Is America. Låten och musikvideon blev en viral superhit när den släpptes den 6 maj förra året, främst på grund av den grafiska musikvideon som bland annat berör skjutningar, polisvåld och våld mot svarta i USA. Hitten var nominerad i flera priskategorier, bland annat i årets låt, årets skiva och årets video. Och precis som Göransson kammade Gambino också hem 4 priser, inklusive de 2 som de vann tillsammans. Soundtracket till Black Panther. Men natten och Ludvigs vinststreck tog inte slut där. Något som många kanske inte vet om är att svensken är hjärnan bakom soundtracket till Black Panther, en av förra årets största biosuccéer. Marvel-filmen slog flera rekord, bland annat var det den 3:e filmen att någonsin dra in över 700 miljoner dollar i USA och Kanada. Globalt sett drog filmen in över 1,3 miljarder dollar. Jag vill tacka regissören Ryan Coogler, han är en av de mest fantastiska konstnärer jag någonsin jobbat med och det har varit speciellt att vara del av det här fenomenet, sade Göransson till Varieté på röda mattan.